Jaha, granen i SSK här. Ja, ta oss igenom den här matchen mot Östersund. Nej, men jag tycker väl egentligen att det är en ganska dålig match från våran sida. Men vi lyckades ju två mål och de gjorde inget, så det blev tre poäng. Vart du lite bottnapp på Hovet, Globen menar jag. Vad har ni snackat efter det inför den här matchen? Nej, men vi ville väl komma ut ganska hårt och jag tycker vi började ganska bra. Få 5-3 där direkt liksom. Och sen, ja, vi har väl pratat om att försöka få komma ner djupt och få fart på grejerna och hålla våra korridorer liksom. Men tycker inte vi riktigt följer upp det idag. Nej. Backpar där med Karlsson, hur funkar det? Jag tycker ni börjar hitta varandra mer och mer liksom. Jag syns att ni snackar mycket och ja, löser många bra situationer. Nej, men jag tycker det funkar bra. Ja. Vi är båda väldigt stabila bakåt och kan leverera upp pucken till forward, så det fungerar bra. Ja, första matchen efter nyår här. Hur tycker du vi ligger till? Nej, men tittar vi tabellmässigt så ligger vi ju väldigt bra till. Ja. Sen tycker jag nu att både Djurgårdsmatchen och matchen idag kanske inte är den bästa matchen på vår sida. Utan vi måste spela bättre för att fortsätta vinna matcher. Så är det bara. Och vi har dippat lite precis slut på tampen här. Vad kan det bero på? Ja, det är svårt att säga. Vi har ju haft... Faller man in i någon sorts serielunk efter ett tag eller? Nej, men det tycker jag inte att vi gör egentligen inte på träning. Jag tycker vi har bra kvalitet på träningar och allting, men det är svårt att sätta fingret på något specifikt sådär. Utan just idag tycker jag vi måste komma ner lite djupare alla fem och få med fart på grejerna, åka skridskor och hjälpa varandra. Efter det här då, hur trampar vi vidare? Vi har en Nybro här snart. Ja, vi har ledig helg nu i helgen, ja. Så det... Gäller att vila och ta hand om kropparna och sen träning måndag och tisdag. Så förbereda för matchen på onsdag. Vad tror du om den? Nybro, de har gått bra. Det är ett bra lag, så det gäller att vara med direkt från start och ta taktpinnen. Ni får göra så ser vi fram emot den matchen. Jajamän. Tack ska du ha. Tack.